little red houses under flint shooting stars. I'm lying still in the back of a moving car. I aim for the moon, land among the bars. I hid the rent away like a buried bone. Into the corner of the house like a drug. All that I leave is all my love. Det är lite kallt. Sitter ute på Karlfjället. Precis kommit fram till andra platsen för dagen. Första platsen gav inte mycket. Ett hugg. Men rödingarna vill inte vara med. Så att vi hoppas att nu andra platsen levererar lite bättre. Fiskat jäkligt grunt område. Taylors ligger och kikpimplar. Och jag vilar lite på skoten. On me, I'll take it easy on you. If you take it easy on me, we'll be easy now. We stay out late, searching for balance. It grows in the night into a madness. It's all born from chemical sadness. The girls and the boys in the bars all taught me not to trust what I can't allow. They ask the same questions, where are you going now? Their words hit my ears, fall to the ground. If you take it easy on me, I'll take it easy on you. If you take it easy on me, we'll be easy now. Through the haze I'm amazed, I can see a light on. All these days in a maze, I've been ticking like a time bomb. So I drove all night to come back home, stay for a day, then get back on the road. Rödingfisket än så länge i år. Vi håller på att tagga om nu till nästa resa. Knyter nya riggar och bunkrar upp med maggots och attrakva och allt vi behöver. Så att medan vi åker iväg så tänkte vi att vi släpper en film helt enkelt om hur vi har haft det än så länge och slänger in en liten tillbakablick till förra året där vi faktiskt lyckades hyfsat bra med rödingfisket. Så att sätt er ner och kika. We'll be right back.
kallar Love Life. Live musik, Seb and the Band. Och lite kaffekok. Det är grejer. Grejer det. Sen efter det här blir det att binda lite flugor. För att... Ja, som ni hör så regnar det och blåser. Vi fick inte om att vara ute då. De har lovat bättre till kvällen. Så vi väntar lite mer. Vi fortsätter Love Life. I've been thinking to myself, oh, I try to be someone else, oh, oh, oh. Try to run away from this town, oh, change my luck and turn my life around. Watch the people over here, oh, come and sit down by the pier, oh, in the sunshine where the river flows, oh, why do you feel so low? So in the sun, been sitting in the shade all day. Don't try to run, stop your fooling. Man, you ain't over here when you keep saying that it's so far away. Just knock on wood, in the city I just took, wonder why you were good, could you be hard and hard or careful? Veckors slit. Nej, nej. Ett år och vecka. Man åker hem imorgon. Ja. Typ 10 timmar är vaken. Inte mitt på sjön. Om 12 timmar kommer helikopter. Ja. Så. Det här är vi värma. Det här är vi verkligen. Du tappade ju en. Du hade ju på en fisk då. Ja. Jag tappade en och fick den. Planta med mig invevningen av lin och då pressar man den där för hårt. Ja, den var skön att få känna på. Mm. Ja, jag ska öppna. Ching chong, nu var det man sa. Ching chong. Ching chong.